vi vidare till ett annat parti då. Vi har ju sett under veckan också Sverigedemokraterna utesluta ytterligare ett ganska stort antal medlemmar och några betydelsefulla, exempelvis Patrik Ehn i Göteborg, som inte riktigt går med på att han har blivit utesluten heller. Vad händer i Sverigedemokraterna? Nej, men det som händer är väl att de försöker, Jimmy också, de försöker slå in på den linje han har slagit in på tidigare. Men jag tycker att om man ska titta på Danmark, som fick sitt första missnöjesparti för över 40 år sedan, så ser man ju det att de här missnöjespartierna, de attraherar ju en stor grupp missnöjda väljare. Och som är missnöjda av olika skäl och på olika saker. Och det blir oerhört svårt att hålla ihop. De brukar alltid, det blir splittring och söndring. Nu är de mycket mer förberedda Sverigedemokraterna än vad Nydemokrati var. Men om man tittar på Nydemokrati så... Alltså det här kommer, det är någon process, det är någon utvecklingsprocess. Ja, men enligt logiken skulle de egentligen inte behöva säga ett ord om invandring. För alla vet var de står. Så att det är ju rationellt då i deras perspektiv att de rensar bort alla för att kanske då appellera mer rumsrena väljare. De andra får de ju likförbannat ändå. Men vad man hoppas på det är att, eller jag då, som vi alla kanske gör, ogillar, så man hoppas att de genomgår samma process som Nydemokrati i början av 90-talet när de helt enkelt, de splittrade sönder, ja, precis som du berättade, ja, bröt sönder i flera del. Men jag tycker inte jag ser det mönstret. Jag ser tyvärr att detta, att skandalerna här i höstas, uteslutningar fockade ur riksdagen, ändå så ökar de i opinionen. Alltså, det är någonting som är, skiljer sig ganska mycket, ja, från det, situationen både i Danmark och det är det. Skillnaden är detta att vi har en politisk diskussion där man har gett upp alla frågor som rör vänster, höger, arbetslöshet. Och då blir det de här etniska diskussionerna som blir viktigare. Men det är obehagligt desto mer rationella och rimliga de är. Alltså det är obehagligt att man känner att de agerar. Nu blir de plötsligt här, nu blir de marker och sådär. De är mycket mer förberedda än vad både Nydemokrati och Mogens Glistrups Vänsterpartiet var på sin tid. Men det är också så att de har, precis som alla snabbt växande partier då, nya partier, de har svårt att hitta sina företrädare. Så att det är alltså, därför tror jag också att det blir ju svårt, det blev svårt för Jimmy Åkesson att göra sig av med Almqvist, och frågan om Kent Ekeroth hängde ju också där i luften. Därför att helt enkelt, vilka ska man fylla på dem med? Och sen när man då fyller på dem med, var det inte någon som var dömd för något brott som kom in? Den historien är ju fortfarande stora gåtan med det här. Alltså den de springer på järnrör på staden och säger allt detta. Och det är just då det här hoppet uppåt till opinionen. Det är irrationalitet som Socialdemokraterna inte begriper. Väldigt många som lägger rösten på Sverigedemokraterna gör det inte egentligen för att de är rasister, utan de gör det för att de är emot etablissemang. Ja, precis, precis. Ligger inte något i han säger också att de attraherar väldigt många missnöjda väljare som är missnöjda oavsett var de är. Ja, och därför också kan lämna missnöjespartierna. Men jag bara menar, då går de ju till Sverigedemokraterna. Ju hårdare Jimmy Åkesson rensar, desto lägre blir tröskeln för vilka han måste ta in. Och desto större kan liksom nya skandaler bli därför att de inte är tuktade. Jag menar, Almqvist var ju ändå otroligt duktig tills han gick runt med järnrör. I politiskt sammanhang måste man ju ändå säga, han var ju en av de som kunde föra sig hyfsat i medierna. Problemet är att de växer, alltså det är det som är det ruggiga här. Alltså det är, ja, tack så länge för den analysen. Vi går vidare och pratar om Englas.